Den första interpellationen den kommer från Christian Berglund, Moderaterna, om 1% till konst. Och den har han riktat till Alessia Gonciarek. Varsågod, Christian. Så varför har jag ställt frågan? Jo, Region Örebro län har redan en konstsamling på cirka 17 000 konstverk. Och det flertalet av de här dessutom är lagerställda. Alltså inte tillgängliga för medborgarna som faktiskt har betalat för den. Eftersom konsten är inköpt med skattemedel och ägs av det offentliga så behöver den på ett bättre sätt komma medborgarna till handa. Och jag tycker att konst som inte då anses lämplig att använda i den regionen som utsmyckning rimligtvis då bör avyttras. Jag tycker att det är fullt rimligt att befintlig konst i första hand används samt att 1%-regeln för Region Örebro län ställs till maximalt 0,25% av ett byggnadsprojekts kostnad för att finansiera konst. Region Örebro län har också en mycket ansträngd ekonomisk situation och där jag kan tycka att det rimmar rätt så dåligt att köpa konst för miljoner medan vår sjukvård i flera fall inte kan upprätthålla och tillgodose det ordinarie vårdbehovet för våra medborgare. Tycker servicenämndens ordförande givet den ekonomiska situation inom Region Örebro län att 1%-regeln fortsatt är motiverad eller om den inom Region Örebro län bör omprövas? Ja eller nej? Tack ordförande och tack Christian för de ställda frågorna, för att jag gissar att det är fler än du som undrar kring hur konsten hänger ihop med den ekonomiska situationen vi har i regionen. Vad gäller 1%-regeln så har den ju tillämpats i regionen i drygt 70 år. Det som står också i interpellationssvaret som ni alla fått ta del av skriftligt och som jag får hänvisa till är att den tillämpas inte alltid, utan det finns vissa ramar. Dels gör man en bedömning var konsten ska i så fall komma till stånd. Dels är det det golvet man brukar prata om på 5 miljoner. Vissa byggnadsprojekt i regionen vi har kan handla till exempel om att bygga ut en ventilation. Kan kosta mycket pengar. Givetvis görs ju bedömningen kanske att konsten, att vi inte behöver tillämpa 1%-regeln där. Generellt kan sägas att under förra decenniet, från 2010 till 2020, så har vi haft ungefär 110 byggnadsprojekt som skulle komma omfattas av den här regeln. Ungefär 10 per år har tillämpat 1%-regeln. Och det är för att man gör den här bedömningen. Är det rimligt att upprätta konst där eller inte? På frågan om du tycker att det är motiverat att tillämpa 1%-regeln i vår region, så är svaret ja. Tillgången till offentlig konst har positiv inverkan på folkhälsan och jag ser det som fortsatt viktigt att vi i den offentliga sektorn utformar människovänliga miljöer vid ny-, till- och ombyggnationer av fastigheter, infrastruktur och offentliga miljöer. Jag tänkte återkoppla lite till de sakerna du tog upp muntligt nu. Du pratar om de här 17 000 konstverken som vi har på lager. Då pratar vi om löskonst. Det omfattas inte av 1%-regeln, utan 1%-regeln omfattar bara byggnadsanknuten konst. Du frågade också om kring det här med att nämnden inte hanterar frågan, att det står så i svaret. Och det är mycket riktigt. Och det jag försöker säga här är att det inte är ett politiskt beslut vi tar från gång till gång vad gäller konst, utan det ligger på förvaltningen i det här fallet att göra de bedömningarna. Men jag tackar för svaret och jag noterade också att du svarar på min fråga att du tycker att det är motiverat att vi investerar i konst istället för primärt då rikta oss mot kärnuppdraget. Så det är svaret jag tolkar att du ger. Och det andra då tänker jag gör mig lite bekymrad. Alltså du har ju alla förutsättningar i världen som servicenämndens ordförande att ha insyn i byggnadsprojektskostnader. Men det låter som att du har ingen aning om alltså att det här ska tillämpas eller inte, utan det kommer bara till. Ja, men nu använder vi 1%-regeln och nu gjorde vi det inte. Det låter lite som att du hävdar att du har ingen insyn som servicenämndens ordförande i de kostnader som faktiskt tillkommer i anslutning till att vi gör en byggnation. Och nu pratar jag alltså om den kostnaden som är över 5 miljoner. Det är då 1%-regeln lite slentrianmässigt ibland verkar användas och ibland inte. Vad gäller vårt kärnuppdrag så brukar vi i den här församlingen ofta prata om psykisk och fysisk hälsa. Det är så mycket enklare att räkna på statistik på antal minuter man väntar i ett väntrum eller pinnar man har antal patienter. Och mycket svårare vad gäller psykisk ohälsa än att sätta fingret på när det är
klart och var problemet ligger. Och lite där i ser jag det här debatten om konsten som jag förmodar kommer att komma till här nu. Att det är mycket svårt att förklara på vilket sätt våra miljöer i våra lokaler inom hälso- och sjukvården och folktandvården, vilken inverkan det har på våra patienter. Och din andra fråga var, eller kommentar om kostnaderna kopplat till det. Jag har ganska bra koll på till exempel H-huset, 98 konstverk. Där använder man 0,53%, alltså inte ens 1% av budgeterade kostnaden för investering. Ja, det här är ju helt sjukt. Alltså, personalen stressar sönder sig och det sitter folk i våra väntrum och vill ha vård. Och svaret från de styrande är vi måste tänka på psykisk hälsa. Typ som att de ska liksom... Så när våra sköterskor springer runt och har pisståliga arbetsvillkor, då ska de nöja sig med att de kan titta på en fin tavla. Eller om någon gamling har brutit handleden och sitter i väntrummet i flera timmar, så ska hon eller han nöja sig med att titta på en fin tavla. Det är så sjukt alltså. Det är inte första gången jag håller på att härja om konst och den här 1%-regeln som jag tycker är... Det är helt vansinnigt att vi håller på. Men det är ännu värre när det är i sjukvården. För det är ju verkligen... Är det någonting folk i det här landet vill betala skatt till så är det ju sjukvården. Faktiskt. Och vad får de istället då? Konst! Det här är riktigt sjukt. Och inte då att det är liksom en reaktion från styret som är så här... Nej, ni har rätt. Det är faktiskt sjukt att vi lägger skattepengarna på konst istället för sjukvård. För det är ju den prioriteringen ni gör. Utan man går upp och försvarar här. Därmed har man ju diskvalificerat sig i alla ärenden som har att göra med lönebildning eller kvalitet på sjukvården. För att man har ju valt att lägga skattepengarna på konst. Hur tänker ni? Och det här liksom argumentet om att vi ska tänka på den psykiska hälsan, inte bara den fysiska. Om vi för en gång skulle ska ta det på argumentet på allvar, var är era vetenskapliga belägg för att er förda politik och era förda politiska prioriteringar verkligen ger ett resultat? För att här har ni då vägt att lägga miljoner på konst. Var det underlagen som visar att det här ger mer effekt? Det vill jag veta. Hur kan ni prioritera så här? Ni lägger ner kliniker på våra sjukhus. Folk skriker om de dåliga arbetsvillkoren. Och ni lägger pengar på... Alltså det är så sjukt alltså, att ni inte skäms. Det är ju så vist ordnat att vi i den här församlingen en gång per år tar ställning till verksamhetsplan, budget och investeringsbudget. I investeringsbudgeten så finns ju ett antal fastighetsinvesteringar spesade. Om ni går tillbaka och tittar på från junisammanträdet kan man konstatera att till exempel i Moderaternas förslag så landar man på samma investeringsnivå i fastigheter som vi i vårt förslag gjorde. Och där kommer också Marcus Allard och Örebropartiet ha en möjlighet att presentera sina tankar och idéer och kunna då precisera att vi vill investera lite mindre i fastigheter. Och det kan vi göra genom att vi till exempel inte bygger de trevliga, vi kan bygga de tråkiga och billiga. Jag instämmer fullt ut, verkligen. Ja, man kan välja. Antingen lägger man skattepengarna på konst som du tycker är bra, eller så lägger man det på sjukvården. Du går upp och kör det argumentet som om det skulle vara till din fördel. Det säger ganska mycket om hur långt bort ni har svävat bort från verkligheten. Ni lägger skattepengar, ni lägger sjukvårdens pengar på konst och ni försvarar det. Det är sjukt. Vi kommer lägga en motion idag, för att det här är ju bara en interpellation. Så vi kommer lägga fram en motion idag om att 1%-regeln naturligtvis ska slopas. Och sen, jag vet inte hur ni ställer er liksom när det gäller det, men jag hoppas ju förstås att vi alla här inne kan... någon konsensus om att det är sjukvården som borde prioriteras någonstans. Det är ju också det här fula och tråkiga byggnader. Det är alltså på riktigt svaret till de patienter som väntar på vård. Det är alltså på riktigt svaret till personalen som har låga löner och som skriker om att deras arbetsvillkor är ohållbara. Du som är ytterst ansvarig politiker går upp på fullaste allvar och försvarar att du slösar pengar på konst. Det är sjukt alltså. Det är sjukt. Då tänker jag sticka ut haken lite extra, för att den här interpellationen är något som bekymrar mig som vänsterpartist, eftersom vi
Vi har i landet haft riktlinjer och eller vi har tyckt att när det gäller de här debatterna i kulturdebatten på nationell nivå har vi fört fram att vi skulle vilja se en skärpning till och med när det gäller de här riktlinjerna och att man till och med vill faktiskt införa sanktioner så att det här verkligen efterföljs. Så därför hoppas vi på att 1%-regeln kommer att efterföljas bättre i framtiden och inte tvärtom som interpellanten föreslår och önskar. Tack för ordet. Tack ordförande, en jättelång väntan på ett jättekort inspel. Vänsterpartiets inlägg förvånar mig och jag blir fullständigt mörkrädd. Eller förvånar mig inte ska jag säga, jag blir bara fullständigt mörkrädd. Och det andra är, som jag tänkte också bara ge en liten kort reflektion kring, det är att Andreas Svahn verkar inte vara speciellt påläst. Jag menar, om du läser i vår budget så säger vi 0,25%. Det innebär att större delen av våra pengar går till offentliga byggnader än vad det gör i eran. Det var någonting som inte du lyfte fram. Bara som en liten reflektion och kommentar på det. Och den här regeln som egentligen är en princip, den kom till 1937. Det är faktiskt många som inte följer den här principen, men det är i alla fall 41 kommuner och 55 regioner som följer principen. Enligt siffrorna 2018. Någon andra har jag inte sett. Så det har gått upp de senaste åren att folk vill följa den här principen. Och när jag hör det här att i ekonomiskt svåra tider så ska vi se över det här med pengar till konst, då är det jag som blir lite mörkrädd. För att då undrar jag ju varför är det alltid kultur och konst som ska stryka på foten när det är svåra tider. Kan det möjligtvis istället vara tvärtom? Att det är väldigt behövligt i svåra tider med kultur och konst. När den här regeln kom till, eller principen, så var det ju egentligen av två skäl. Alla ska ha möjlighet till att uppleva konst. Och då är det väl naturligt att man har det i offentlig miljö. Den andra principen är att man ska kunna ge etablerade konstnärer möjlighet att leva på sitt arbete. Det är inte så att man bara ska ha uppdrag hos rika människor så att de kan pryda sina väggar med vackra konstverk som inte kommer allmänheten till del. Det är därför vi behöver konst i offentlig miljö. Procentsregeln som alltså funnits sedan 1937 och i vår region sedan 1953. Den här regeln är för staten bindande, alltså man måste följa den. Inte för regioner och kommuner, även om det är för samtal att man vill också göra att kommuner och regioner kommer att vara bindande. Men vi är inte där än, jag hoppas att vi kommer dit. Vår region har i princip att följa den här 1%-regeln. Men det sker också genom att man går igenom byggnadsinvesteringen för att avgöra vilka av dessa objekt är lämpliga för konstupphandling. Och den här regeln tillämpas inte heller när det gäller projekt som understiger 5 miljoner. Man gör också en bedömning av behovet av konstutsmyckning på den specifika platsen. Alltså utifrån placering, utifrån besöksfrekvens och så vidare. Och jag tycker servicenämndens ordförande har lämnat ett bra svar på frågan och ganska tydligt gjort att ja, 1% är en rekommendation och vi nyttjar den inte alltid. Utan det är ju upp till varje objekt. Och många har ju sagt det också att det är ju tak. Men många gånger så är det inte den summan som gäller. Oh, det är bara det här att jag ska behöva stå här och liksom argumentera för att nej, inte en krona till konst. Det ska gå till sjukvården. Det är så absurt. Och det är ju liksom, det är inte party på USA eller Kaskoga eller Lindsberg. Det är ju misär. Det är ju liksom, det är ju riktigt jäkla illa. Och så sitter ni här och flinar. Och bara så här,
strusslar pengar på konst. Och så kommer ni med någon slags ambivalent argument om att nej, men när vi byggde H-huset så la vi bara 0,5% på konst. Eller var det 0,53%? Vad kostar H-huset då? Var det 1 miljard eller? Eller var det 2? Vad kostade det? För var det 1 miljard, då la ni 5 miljoner på konst bara där. Var det 2 miljarder, då blir det väl 10 miljoner. 5 miljoner eller 10 miljoner. Hur många miljoner la ni på konst i H-huset? De anställda får inte ens plats i H-huset. För ni har ritat rummen för smått. Det är trångt. Men det första man ser när man kommer in i en stor konsthall. Det säger allt. Det säger allt om den förda regionpolitiken. Och så står ni och kastar såna här argument mot oss som faktiskt vill sätta sjukvården först. Att det är populism. Typ. Helt omöjligt. Vad är det som Andreas Svahn säger? Jag säger så här, nej, prioritera sjukvården framför konstverk. Då säger han, ni vill ha tråkiga byggnader. Och han tror att han har vunnit diskussionen. Typ, för att det är ett helt annat universum ni är i. Det är inte konstigt att det ser ut som det gör. Alltså. Och sen det här med, vi använder inte 1%-regeln fullt ut. Men vad är det för konstig ursäkt? Ni har ju bränt miljoner efter miljoner efter miljoner på konst. Och ni inte bara där, ni går dessutom upp och försvarar varann. Centerpartiet går upp och tycker att sossarna har sagt det bra. När Alesia var uppe och sa att det här botar psykisk ohälsa. Så man kan ju tänka på det när man sitter där med brutet ben och har tokångest. Bara att, du mår bättre nu med tavlan på väggen här, som du för övrigt har betalat, än om du hade gjort om du hade fått vård i tid. Eller sköterskan som inte hinner pissa på arbetspasset. Måste hålla sig för att det är sån kaos. Hon har ju fått en ny skulptur som Andreas Svahn satte in. För det ska ju inte vara tråkiga byggnader. Alltså det är så sjukt alltså. Det är äckligt. Det är äckligt är det. Och det är bra. Det är riktigt bra att ni går upp och förtydligar era hållpunkter här. Jag hoppas det här klippet sänds och skickas runt i hela Sverige. Speciellt det här gällande Vänsterpartiet. Som säger att vi måste sanktionera svensk sjukvård. Om de prioriterar sjukvården istället för konsten. Tack. Nej, vad sa ni då? Gå upp och förtydliga. Det var ju där du sa. Ni ville ha sanktionsavgifter om man inte implementerar 1%-regeln. Det var ju där du sa. Eller? Du får jättegärna förtydliga. Så vi får det här svart på vitt. För jag vill, alltså, tack. Stort tack för att ni är så tydliga här. Det är helt sjukt. Ja, men jag är benägen att hålla med delvis. Det är rätt så bizarrt. Alltså, om man tittar på totalt sett så... Vad var det nu för utfall vi hade 2022? Var det 600 mille back? Typ. Eller? Och ordförande, alltså, om vi fortsätter det här resonemanget så kan vi lika väl döpa om regioner och brolen till antikrundan eller något liknande. Därför att jag menar, jag förstår inte alls hur ert resonemang och era prioriteringar. Och varför är det alltid kulturen som ska få stryk? Alltså, folk dör, de får illa, de tar livet av sig i kön. Därför att vi inte möter upp i tid. Därför att vi prioriterar bland annat en sån här fråga på det här sättet. Därför. Jag undrar om ert resonemang i sig inte är ett konstprojekt faktiskt. Tack. Jag ville bara få förtydligande på från Moderaterna, för jag hängde inte riktigt med. Någon sa att ni ville ha 0,25% istället. Så ni vill fortsatt lägga pengar på konst? Ja eller nej? Ni kan nicka eller skaka på... Ni ville. Ja, då fick vi det här till protokollet också. Alltså så här, det ska vara noll. Noll. Inte en jävla krona, inte ett korvöre ska det vara på konst. Det här borde vi ju kunna ha en konsensus om. För att samma argument skulle kunna kastas tillbaka på samma sätt som du ger dem här nu. Som har lagt 0,5% eller 1%. Då borde ni väl följa med Örebropartiets linje här i så fall. Det ska ju vara noll. Inte en krona till konst så länge vi har kaos i sjukvården. Om vi badar i pengar, om vi inte har en enda stackare som dör i väntrummen. Ja, men då kan vi väl bygga ett halvt Taj Mahal varannat år om det är så. Men vi är ju inte där. Det är det som är grejen. Det är liksom, det är inte läge för det här nu. Och det är så det framstår som lite krokodiltårar då, om ni ändå vill lägga pengar på konst. Bara det att ni inte vill lägga lika mycket. Slopa skiten. Det borde vi väl kunna nå en konsensus om, eller? Genmäle Christian Berglund. Tack ordförande. Jag vill inte gå händelserna i förväg, men jag hörde också att du sa att ni hade en motion på gång. Den kanske var färdigskriven och formulerad redan. Den kan ju vara intressant att titta på. Så lämnar jag det där med det.
Ja, det var en replik till Christian Berggren. Eftersom jag sa då det här att varför är det alltid kultur och konst som ska stryka på foten när det är svårare tider? Då tycker jag att motionen är, eller vad säger jag, interpellationen är rätt så bra för att den satte igång en diskussion om konstens roll i samhället och i vidare bemärkelse kulturens roll överhuvudtaget. Och det tycker jag är viktigt och det ska vi ta med oss. Det verkar inte riktigt som om alla har förstått att konst har en bra inverkan på människor. Inte så att man alltid ser något angenämt, utan man kan se något irriterande. Man kan se något som upprör. Det engagerar folk. Och att engagera folk, det är alltid bra. Och det är ur demokratisynpunkt en viktig aspekt. Tack för ordet, ordförande, ledamöter och åhörare. Jag tänkte till Marcus Allard ett tips. Kika på vårt budgetförslag. Där står det 0 i avsättning till konst från Sverigedemokraternas sida. I Sverigedemokraternas budgetförslag så nollade vi avsättningen till konst vid nyproduktion till förmån för hälso- och sjukvården. Istället menar vi på att delar av den konstsamling med närmare 17 000 föremål det ska användas. Med fördel kan vi använda den konsten som vi redan har. Jag kan komma med ett praktexempel på varför konst är viktigt. Jag hade en kompis. Han gick på terapi för sin cancer. Vi satt i väntrummet. Marcus, du pratade om ångesten. Han hade dödsångest. Men vi kunde prata om den konsten som satt där för att dämpa den ångesten en liten stund. Tack. Replik, Marcus Allard. Vad är det för jäkla argument? Alltså, hade ni inte kunnat prata om någonting annat om det inte fanns en tavla där som var finansierad med skattepengar? Hade det inte varit bättre om man hade lagt pengarna på sjukvården? Det är ju det här som är själva poängen. Att så här desperat komma in och säga bara nej, men vi måste lägga 5-10 miljoner per byggnad på konst. Och så med den här typen av argument. Det sägs ju självt. Alltså återigen, att jag ska kunna stå här och slå in den här väldigt öppna dörren. Det säger så mycket. Och att ni fortsätter, ni kommer upp en efter en och så har ni suttit här och tänkt bara, vad ska jag säga nu? Och så går ni upp och så säger ni någonting i stil med, vi tittar på en tavla, det var jättebra. Det är ett faktum, ja bra. Och Andreas Svahn, återigen så här, Marcus Allard vill ha tråkiga byggnader. Och det här är liksom ett resultat av att ni faktiskt har suttit och resonerat över, ska jag gå upp nu och göra bort mig eller ska jag sitta kvar? Och så går ni upp och så säger ni det här. Det är så sjukt. Det är så himla sjukt där. Återigen alltså. Det ska vara noll. Och sen till, jag passar på att ta upp det nu också, gällande Vänsterpartiet som vill ha, som tycker om den här diskussionen, den är engagerande och så vidare. Alltså, vad är priset för det? Vad är det ni inte förstår? De här miljonerna, ni tar ju dem från en post och lägger på någonting annat. Och varför måste det alltid vara skattekollektivet som ska betala för konsten? Kan ni inte bara punga upp ur egen ficka någon gång? Varför måste det vara skattebetalarna som betalar för konsten? När har ni frågat skattebetalarna? I direkt fråga. I direkt fråga. Väljer ni sjukvård eller konst? Skulle ni ens kunna tänka er att göra det? Nej, det är klart som fan ni inte skulle. Ni röstar ju nej till medborgar dialoger tidigare. Det summerar så bra. Och jag är så tacksam för att ni tydliggör det här. Det är exakt det här vi behöver förut. Det här är motsättningen. Kärnverksamhet kontra dravel. Och här är det Örebropartiet som går i fronten. Bara det att jag kan komma in här och det är liksom, det är bara SD som bara säger ja, vi nollar också. Klockrent. Det borde vara en total konsensus om det. Det är riktigt illa det här. Så, tack ordförande, presidie, ledamöter och åhörare. Det är tydligen så mycket görande nu här i det här rummet och jag känner istället att jag blir väldigt, liksom, jag har massa frågor istället. Är det verkligen så enkelt att vi tar pengar från hälso- och sjukvården för att göra det här? Det låter som att allt bara är en pott pengar och eftersom att jag är ny och inte vet så skulle jag vilja att någon som kan det här förklarar.
Är det inte tal om typ olika budgetar, typ driftbudget, investeringsbudget eller allt är liksom samma sak? För att jag tänker att det kanske är fler, till exempel de som lyssnar, som också frågar sig om det är så här enkelt att vi typ prioriterar fel saker i våran region. Marcus Adlon, varsågod. Ja, du kan ju fråga dem som har hamnat i Lyxfällan. Så bara, vad, hur gick det här till? Nej, men alltså, de här matinköpen här, det är driftbudget och de här bilarna jag köpte, det är investeringsbudget. Och den här räntan på investeringsbudgeten, den påverkar tydligen inte driftbudgeten. Det är klart att så här, om vi slösar massa pengar via investeringar så kommer ju det gå ut över vår driftbudget. Det säger sig självt, var kommer pengarna ifrån då? Som direkt svar på frågan så, som du ställde, så ja, det är samma bunt pengar. Det är det ju. Och det fattar ju vem som helst. Och vad är syftet med att den ska upp och liksom låtsas om att det inte är det? Eller vad då, växer de här pengarna på träd? Då kommer ju någonstans, då kommer från skattebetalarna, de kommer från arbetarklassen. Arbetarklassen exploateras ju för att finansiera de här konstnärerna. Det borde man väl reagera på om man kanske har påstår sig vara socialist i alla fall. Det har kommit en ordningsfråga och den förstår jag vad den kommer att innebära. Och jag delar uppfattningen att vi har nu fått en bra diskussion om 1%-målet, men vi har fått en diskussion om mycket annat. Vill Jessica säga något mer? Jag trycker. Hallå? Nu hörs jag. Ja. Ja, men jag såg inte ens att Marcus Allard fick ordet, utan han tog ordet enligt min uppfattning. Då undrar jag om vi skulle ta lite mer kommando över den här diskussionen, skulle jag gärna se. Sen skulle det vara trevligt om vi kunde hålla ett trevligare tonläge. Jag tycker det här börjar bli liksom... Jag vet inte, jag sitter här och småskäms lite över hur man för debatten, måste jag säga. På den punkten sköter sig Marcus Allard när han begär ordet, han begär replik, han begär genmäle, så är det ingen anmärkning mot honom när det gäller hur man begär ordet, för vi har rätt bra koll härifrån. Men nu har ingen mer ytterligare begärt ordet. Nu begär Marcus Allard ordet. Tänk på vad hon sa alldeles nyss. Ja, jag har ju så här lagstöd i yttrande, jag har ju så här folkvald om ni hör talas om det. Och jag tycker inte alls att jag har en, alltså om vi ställer så här den här otrevliga tonen i relation till vad det är ni argumenterar för, du ville precis... Ganska nyligen så argumenterade för någon form att man skulle ha sanktionsavgifter mot regioner som inte implementerar 1%-regeln. Man ska alltså bestraffa de regioner som faktiskt har vettet att göra vettiga prioriteringar och sätta kärnverksamheten först. Och sen då när någon går upp och argumenterar emot det och ställer emot väggen, då måste man ju censurera. Det är så Vänsterpartiet brukar agera. Och det är tråkigt. Det hade varit mer, eller det hade varit bättre, om ni höll med om att vi ska prioritera de underbetalda sköterskorna. Om ni höll med om att vi ska se till så att den arbetande klassen får den sjukvård de har betalat skattepengar till. Om ni håller med om att fattigpensionären inte ska sitta där i väntrummet och vänta på sin vård dag ut och dag in med ursäkten att hon får titta på en tavla. Och här, återigen, alltså om vi ändå ska spinna vidare på det spåret, det här är ju en klasskonflikt. Det är ju en direkt klasskonflikt. Här ser vi hur en skattefinansierad konstnärsklass, transferiatet, som inte klarar av att sälja sina produkter på arbetsmarknaden som alla andra, ska in och få någon slags, vad ska man säga, köra in sugsnaben i liksom den offentliga budgeten. Och det sker på bekostnad av de anställda. Det sker på bekostnad av sjuksköterskorna, på bekostnad av fattigpensionären, på bekostnad av de som betalar skatt. Det är en klasskonflikt. Och ni väljer den här klassen. Marcus, tycker du att du pratar om 1%-målet nu? Ja, definitivt. För det är det handlar om. Det är en prioritering. Ja, men det är ju en prioritering. Ja, men det är ju det som det handlar om. De väljer ju att prioritera de här konstnärerna istället för de som vi är till för. Så det är ju definitivt on topic. Ha respekt för att ni har olika åsikter. Va? Ha respekt för att ni har olika åsikter. Ha respekt för att vi har olika åsikter. Ja. Ni vill ta skattepengar från sjukvården och slösa på konst. Du avbryter mig när jag står och förklarar att det är sjukt. Och jag lägger till ett argument om att det handlar om klass. Och det här partiet prioriterar en annan klass på en annan. Prioriterar en annan klass istället för de som faktiskt betalar skatt. Det är väldigt mycket on topic. Hur kan man säga något annat? Men jag har sagt mitt och vi har lagt vårt yrkande. Och jag är tacksam för att ni är tydliga. Så. Jag tycker dock det är tråkigt att du ska gå in och censurera. För det här är bara början alltså. Ni har bara sett början av mig. Och jag kommer fortsätta här. För jag är inte vald av dig eller er. Jag är inte här för att sprida god stämning. Jag är här för att ni är så galna så att ni lägger sjukvårdspengar på konst. Det är därför jag är här från första början.
Hade ni haft ett problem med att ha mig här, då borde ni ha gjort rätt prioriteringar från början. Mötet är slut.